Bravo! Genom den frisparken så gjorde Anger Knight i mål och det var nummer 10. Mina damer och herrar, vi gratulerar Anglitz Uniteds juniorer till guldet i Hockeycupen 2013-2014. Och vi tackar och bugar JT-tjejerna som försökte in i det sista att få till reduceringen. Vi har prisutdelning efter nästa final och nu är det allt. Då har vi Ylva Sabir, Helena Sabir, Sanna Latif, Gabriella Heno, Rosa Kamal, Jessica Mensa, Lena Bin, Pekka Saliba, Lena Kajun. Och vidare Janis, Alexandris och Erwin Agalovic. En stor applåd för Lena United. Så lyfter vi upp den. Det var en stor applåd för Anders Lundqvist.